God morgon på er. Varför jag står här? Jo, nu är det dags igen för en liten utflykt till Nässjö. Tillsammans med min polare som jag står och väntar på. Och jag hoppas det blir en fin dag. Att vädret är i alla fall uppehållsväder i alla fall om man så säger. Så vi syns snart. Ha det gott.